Hej och välkomna krumlare till ännu en video. Nu sitter jag på tåget och vi ska till Göteborg. Och jag ska möta upp Jakob. Han hoppar på det här tåget när vi kommer till Kristianstad. Om en liten stund. Så då hoppar han på. Sen åker vi mot Göteborg. Och ska vara där i helgen. Och ni ska få hänga med såklart. Titta den som kommer här. Nu är vi i Lund och vi hinner med tåget här. Fast det var ett annat tåg. Ja, det var SJ snabbtåg. Den kan inte vi åka med. Men jag har inte pengar. Vad var det där? Nästa station. Vi ska äta lite varma mackor. Mm. Det finns lite vitlökssmör också. Är det någon som vill ha det på? Eller? Ja, det är gott. Det har inte alls blivit mycket filmat idag. Men det är ju för att vi har bara suttit på tåget liksom hela vägen hit. Men imorgon blir det skojsigheter. Eller hur, Jakob? Så då är det väl så. Mm. Det var snyggt idag. Här. Men vi har en snygg. Så. Det blev faktiskt att jag köpte den där gråa med ljusrosa Vans text på, eller vad man ska säga. Lite senare så ska vi träffa min kompis som jag inte har träffat på typ hur länge som helst. Känns som. Ja. Och nu ska jag nog träffa min kompis. Ja. Här ska vi in. Här ska... Hallå. Alltså den här bänken vill man ju bara ta med sig hem. Nu har det gått en liten stund sedan jag filmade. Klockan är typ 6 eller lite över 6 typ. Och vi ska träffa två kompisar snart. Så får vi se vad vi gör. Det är det som händer. Och jag vet inte ifall de vill filma då. Så. Vi får se. Ja, det är det som händer helt enkelt. Och Jakob köpte en liten kaffe. Och jag köpte såna här vita. Sån här köpte jag. Tyckte jag var snygg. Yeah, hunting summer bed. Flexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks and racks and racks. I look like rookie of the year. Frontin' with the cash is getting moody over here. Klockan är ungefär 11. Nej. Ja. Vi såg det här, såg vi. De här bilderna tyckte vi var så. Och så fanns det liksom tyg på oss och så också. När vi ska hem får vi gå in där. Ja. Vad stod det? 11 till 17? Ja. Här blåser det inte lika mycket just nu i alla fall. Idag är det söndag den 29. Söndag. Eller vad är det för datum?
Ja. 29. Ja. Ja, klockan är typ 10:30 och vi är i stan. Och ja, vi åker hem idag vid... Var det vid 7 då? Ja. Ja. Vid 7 åker vi hem från Göteborg. Gothenburg. Gothenburg. Götlaborg. ja, nej, så vi ska titta runt lite i stan. Och sen ska vi träffa min bror. Ja, det är väl det som händer. Ja, jag skulle säga det att jag filmade ju inte mer igår när vi träffade min kompis Katarina och Jakobs kompis. Och så var även min kompis pojkvän med. Och en kompis i din. Hur var den? Hej fröken. Hej. Vad gör du ens? Jag ska slänga kvitt. Som jag har fått av mig och som jag ska slänga. Ska vi gå ut, fröken? Var ska vi gå? Ut, för nu öppnar affärerna utanför. Yay! Vilken är vilken? Powercheckare då så. Precis. Tack så mycket. Ja, jag är det. En tröja. Du får vika upp och titta nu. Ja, en sån tröja. Nu ska vi se ifall vi hittar den här affären igen. Så heter det tydligen här. Med dem. Tog du bild? Ja, det är det. Ja. Klädoteket ligger typ också här. Vintage. Kul. Hej. Hallå, hallå. Ska du ha en sån jacka? Som jag har nästan. Vi tar här jacka på längst bak, har vi. Vi köpte faktiskt en grej där inne i den affären. Hittar du den? Så va? Masstrågstorget. Ja.
Jag bara menar att ta lite kort på dig. Mm, hon filmar lite om det är okej. En tv också. Det är hästen. Pippis. Det är hästen. Ja, hon har sett. Hon har sett den innan. Ja, ja. Vågar du gå fram och klappa hästen? Titta. Hon var lite försiktig förra gången. Ja, den är mera när du blir lite större, när du vill vara Pippi. Ja, när du vill klä ut dig till Pippi och rida på lilla gubben. Ja. Där har vi ett bra tag. Tack så mycket. Finns det lite dömtåligt där eller? Nej, det var på klart. Jag har fått mycket. Bra. Skulle du ha sopborsten? Du får städa lite. Du får städa lite. Var det smutsigt här, Sanna? Mycket. Ja. Vad gott. Var det gott? Är det ditt? Ska jag smaka lite? Får jag smaka? Mm. Vad gott. Gott. Bra. Dags att börja packa. Igen. Hej då. Detta tåget ska vi med. Jag köpte faktiskt Joakim Lundells bok inne i Poppyjobben. Och jag köpte Tim Vakthus från. Han är lite cool. En Jocke? Ja. Är det för att han är skåning? Kanske. Jag vet inte ifall jag har sagt det, men vi står i kö nu till att få hund. Yay! Hej! Kul va? Ja. Ja. Så vi får se lite när det blir dags. Ja. Det kommer video. Det kommer absolut video på det. Och här har vi, det är en sån ras vi ska skaffa sen. Så ja, det är en West Highland White Terrier. Så att jag ska sitta och plugga på Westy. Nu ska vi äntligen av. Oj, vad kallt. Klockan är 11. Vi måste hem en gång och sova. Så, nu har vi äntligen kommit hem till vår kära lägenhet. Och klockan är över 11 och vi är jättetrötta. Det var en seg resa hem tycker jag. Så jag är jättetrött. Och vi har borstat tänderna precis. Och nu ska vi sova. Så att ja. Hoppas ni har tyckt om den här helgvloggen. När vi har varit här i. När vi har varit i Göteborg. Så att. Ge videon en tumme upp. Och glöm inte prenumerera på min kanal. Så blir jag jätteglad. Godnatt.